småningom, men inte än. Ja, Sverre, då ber jag att få hälsa dig hjärtligt välkommen till aulan igen och till filosofisegeln, och jag hoppas ni vill också hälsa kära välkommen. Tack ska du ha för de vänliga orden. Så där ser jag klockan. Det är alltid roligt att komma till Lund och prata på filosofisekeln. Det har blivit ett par gånger. Jag får väl se om vad jag kan bidra med den här gången. Men det här temat om ondskan är något som ju faktiskt har diskuterats inom biologin, just inte minst på senare år, när man i allt högre grad börjar fråga sig hur mycket av vår natur som egentligen är ett arv från stenåldern. Och det här är därför som Lorenz kallade sin bok, som kom 1963, för Das sogenannte Böse, det så kallade onda. Därför att bokens budskap var att det onda, aggressionen, vålden, slagsmålet och så vidare i sig inte var något ont, utan hade en biologisk bakgrund som kunde förklara det. Det är något som hade blivit något ont, som också Arno sa, i det moderna samhället, men ursprungligen inte var det. Av den anledningen så fick alltså boken titeln Det så kallade onda. Den kom ett par år senare i en utomordentligt väl utförd översättning och hette Aggression, och det hette den också på engelska. Och det var ingen riktigt bra idé, därför att vi i dagligt tal dels har ordet aggression en negativ klang, dels är det så att vi talar om aggression också till exempel om vi talar om Hitlers överfall på Polen som en aggressionsakt och så vidare. Men det var ju inte den sortens aggression som Lorenz talade om. Det utlöste emellertid en väldigt stor debatt, och jag ska komma tillbaka till det där lite grann. Men det är uppenbart, som Arno redan har sagt, att det här är en mycket gammal fråga. Hur kommer ondskan in i världen? När kom den? Om vi är en evolutionär frukt av en lång utveckling, varför kom det in? Vad är det för något? Vad är det vi drar med oss? Hur mycket har det att göra med vårt medvetande? Hur mycket i moderna termer stämmer Bibelns historia om att när Adam fick äta av kunskapens träd så fick han också lämna paradiset? Vi skulle väl i moderna termer säga när han blev medveten om sig själv, så förlorade han också sin oskuld, så att säga. Och därmed så kom på något sätt det onda in i världen. Det här att det före har funnits ett paradisiskt tillstånd där alla var snälla och trevliga och ingen slogs, det tycks vara en outrotlig idé, för vi kan följa den tillbaka så länge vi har uttatt av skrivna vittnesbörd. Så har det funnits drömmen om Arkadien, drömmen om paradiset, drömmen om det oskyldiga tillståndet när alla var snälla. Och den har varit ett bärande tema, inte alls bara i antiken, utan till exempel den store tyske filosofen Erich Fromm var en av dem som hävdade att det var först när ägandet kommer in i världen som det också kommer in aggression och ondska. Dessförinnan hade man populärt uttryck inget att slåss om. Men när det börjar finnas något att äga, då finns det också något att slåss om. Och det här går ju över, men det har ni redan hört, över Marx och mervärdesidén, kapitalismen, alltsammans. Nämligen att det har funnits dessförinnan någon sorts idealtillstånd där folk var snälla och vänliga mot varandra. Det här har förekommit till och med som forskningsprojekt. Många har hört talas om namnet Margaret Mead. Det var alltså en dam som åkte ner på 20-talet till Södra havet, sökande efter den fredliga kulturen där alla är snälla och ingen slåss. Och eftersom hon hade bestämt sig för att det var det hon skulle hitta, så hittade hon det också. Det visade sig senare när andra åkte ner och studerade samma sak, så var de här människorna där nere precis lika andra som oss. Men vet man vad man ska söka efter så, och ställer rätt frågor, så kan man få i stort sett få fram det man vill.
Men det här är alltså inte något som vi pratar om nu på 1700-talet och sånt där, utan det här är bara då 60-70 år sedan som det fanns en sorts föreställningsvärld om att om ingen hade lärt oss att vara elaka och ingen hade lärt oss att slåss och så vidare, så skulle vi av oss själva vara fridfärdiga och icke vara konkurrensinriktade och annat. Det här människouppfattningen, den har en historisk grund som jag har haft anledning att nämna här förut, men som jag tycker är viktig just det här sammanhanget här. Och det är ju att den människosyn man hade, som var den dominerande under 1800-talet ända sedan upplysningstiden och som framförallt fick sin rejäla skjuts i samband med Darwin, det var något som man skulle kunna kalla för en biologistisk syn på människan. Vi var så att säga onda av naturen och det gällde att hålla oss i schack med lagstiftning och uppfostring och annat. Man hade en strikt syn på det genetiska. Somliga människor var värdefulla och borde få många barn. Andra människor var inte värdefulla och borde helst inte få några barn. Och ni har, skulle jag tro, alla hört talas om den här saken, hur stark den så kallade socialdarwinistiska strömningen är under slutet på 1800-talet och ända fram till 30-talet faktiskt, får man väl säga, att det är den dominerande synen på människan. Folk skulle sorteras efter begåvning. När jag hade gått 4 år i folkskolan så fick jag flytta till realskolan och sen sorterades vi, så fick vi gå på gymnasiet och så sorterades vi också. Och detta gjordes efter begåvning, ansåg man. Och det här hade också till exempel effekten att man införde sterilisationslagar. 70 000 personer i Sverige steriliserades, över 100 000 i Danmark. Tyskarna när de satte igång tog 500 000. Det var också ett utslag av att inte nog med att mindervärdiga människor inte skulle få barn, utan man kunde också, som tyskarna eller nazisterna bestämde, att man kunde alltså avliva mindervärdiga personer som ändå inte hade något av livet i ett stort eutanasiprogram. Det här var alltså en alldeles klar människosyn. Människan var, det hade ju Darwin sagt och Spencer hade tagit upp detta, hon var ett djur som andra, konkurrerande, blodtörstig, var människan är människans varg och så vidare. Och det var nu en gång en naturlag och därför skulle det vara så. Var det så att man blev frisk och stark och framgångsrik och så vidare, så var det därför att man var en bättre människa och så skulle det vara. Och var det så att man var liten och vissen och glåmig och inte klarade sig och vidare, så skulle man helst försvinna och sorteras bort. Så gick det till i naturen, så går det till bland våra tama djur och så går det till bland våra tama växter. Och varför skulle det inte vara likadant hos oss? En ganska omänsklig människosyn, men en som passade bra i en framväxande kapitalistiskt borgerligt samhälle med den fria konkurrensen med tävlan. Det passade också utomordentligt bra när man ska ge sig ut och erövra resten av jorden under sken av att civilisera vildarna. När man istället knycker deras naturtillgångar och exporterar dem själva i stora antal och bär sig åt, ja, vi ska inte säga hur. Men det fick man ju göra om dessa personer var antingen mindervärdiga eller inte ens vore människor. Så sent som på 30-talet så diskuterades även i svenska uppslagsböcker, jag har själv ett citat, diskuteras på fullt allvar huruvida negrer är människor eller inte. Och det är 30-talet. Och det var säkert ingen nazistinspirerad författare på något vis. Så den här människosynen, den var mycket dominerande och förde med sig diverse effekter som var milt talat omänskliga och tråkiga. Även i vårt eget land. Vi var de första som hade ett rasbiologiskt institut i Uppsala universitet. Men de var nog inte så mycket bättre i Lund, tror jag. Det är ganska naturligt att en motrörelse kommer. Och den motrörelsen som man brukar kalla behaviorismen, den fick sitt starka fäste dels i USA och dels i Sovjetsystemet. Den tidiga socialismen. Man sa nämligen precis tvärtom. Man sa att det finns ingenting genetiskt alls. Det finns inget medfött. Det finns ingen biologisk grund. Då kan det heller inte finnas något medfött ont eller gott. Utan människan är ett vitt blad, oskrivet papper. Det som bestämmer vad vi ska bli, det är uppfostran, det är miljön, den extrema miljöteorin.
så som den förfäktades av gossar som, eller forskare som Watson, eller Pavlov, eller Skinner och andra. Den här riktningen växer sig stark, och vi har alltså egendomligt nog i vårt samhälle, så har vi alltså två diametralt motsatta människosyner som existerar sida vid sida med varandra. Och i princip så är det den, vad ska vi säga, den här mer realistiska människosynen, om man vill kalla den så, till skillnad från en idealistisk, som är dominerande, får man nog säga, ända fram till andra världskriget. Och då blir naturligtvis den biologistiska människosynen fullständigt skandaliserad. Efter 1945 säger man icke ett ord om raser eller begåvningar eller någonting annat. Man reformerar omedelbart den svenska skolan. Eftersom vi numera har bestämt att det inte finns några begåvningar, så ska alla gå i den sammanhållna skolan upp. Och det var ingen tillfällighet att herr Stellan Arvidsson också var ordförande i Vänskapsförbundet Sverige-Sovjetunionen. Den man som hade mest att säga till om skolan. Det här var alltså en ideologi, skulle jag vilja påstå. Man bestämde sig för så att säga hur man skulle se på människan. Och därmed så hade man också löst så att säga den gordiska knuten här med ett elegant hugg genom att säga att det finns ingen genetik alls. Det var framförallt i sovjetsystemet som man bestämde sig för det, för där var genetik förbjuden, för det var det bästa sättet att komma ifrån det hela. Och det som formade oss, det var de betingade reflexerna och så vidare. Det var Pavlov och Skinner i hans efterföljd i USA. Vi skulle kunna skapa den nya människan. Den nya människan skulle inte vara aggressiv, inte vara egoistisk och inte se till sitt eget kött och blod i första hand, utan vara hjälpsam, den nya sovjetmänniskan som det hette. Och samma sak i Kina också. Vi skulle få fram en ny människa, och det skulle ske genom att staten, systemet, tog över uppfostran och utbildning av folk och såg till att de fick rätt sorts utbildning och att vi fick de här nya människorna. Och ju förr vi blev av med de gamla bärarna av alla de andra idéerna, desto bättre förstås. Och den här uppfattningen om den oändligt flexibla människan, den fick faktiskt, får man väl säga, sin höjdpunkt någon gång i början på 70-talet. Ni som var med från 68 och framåt vet hur pass dominerande det här var när den tid när alla kan sjunga, som det hette i skolan. Alla kan rita och vad det var för något. Och man kan göra sig löjlig över, och jag har svårt att inte göra mig löjlig över vissa utväxter av det här. Men samtidigt så får man ju ha en viss förståelse för att det var en helt begriplig motreaktion mot en tidigare generations tjatande om begåvning och sortera och mindervärdiga och fullvärdiga personer och annat och såna här. Eller att som Alva Gunnar Myrdal skriver över sin stora oro över att mindervärdiga personer går och får så mycket barn medan högvärdiga personer får så få barn. Och ganska sent så fanns det den här diskussionen att akademiskt bildade kvinnor får alldeles för lite barn. Medan diverse hafsor och slöder ute i slummen får en förfärlig massa barn, och det kan ju alltid vara bra. Och vad ska vi göra åt det och så vidare? Och ska vi ha barntillstånd och annat? Så att jag förstår, måste jag säga, varför denna reaktion kom allra helst efter ett sån oerhört debacle som nazismen och koncentrationslägren och alltihopa. Det tråkiga för den uppfattningen var att det gick i relativt hög grad att hävda att genetik och så vidare inte spelar någon roll, därför att vi visste ganska lite om djur. Men det som hände under 50- och 60-talet och 70-talet var att det började växa fram en ganska omfattande kunskap om hur djurs beteende fungerar. Och det här just som en sån som Konrad Lorenz kommer in, som var en av fäderna till det här. Och det man ju där såg väldigt tydligt, det var att djur är icke några oskrivna blad som genom uppfostran och miljöpåverkan blir det de blir. Vi kan istället väldigt tydligt se att de föds med en hjärna som är förstrukturerad, där det finns program med en modern liknelse för ett väldigt stort antal beteenden.
korta små beteenden som att nysa, långa komplicerade beteenden som vårt språkbeteende. Men då finns en genetisk grund på samma sätt som datorn har en hårddisk med grundläggande program på som man sedan kan stoppa in saker i. Det är den bild vi har fått av det här. En annan sak som man såg och som Lawrence var den första att ta upp, och det är en springande punkt i diskussionen om det så kallade onda, det var att djur, beroende av vilken art de var också födda med behov att göra vissa beteenden. Det var inte bara så att man kunde flyga, man ville flyga också, så att säga. Det var inte nog med att ingen behövde lära ekorren att klättra i trän. Men det var så att om den inte fick klättra i trän så blev djuret alldeles sönderstressat. Och sprang runt i cirklar och fick magsår och sådär. De hade alltså ett behov av att göra de beteenden de väldigt ofta gjorde i naturen. Och det var en ny sak, därför att så som behaviorismen hade sett det, så var det, eller Pavlov till exempel, så ska det komma en retning, en stimulus, och så får ni en respons, en reaktion på det. Vilket implicerar att kommer ingen retning så gör man ingenting. Men folk som sysslade med djur, sådana som Lawrence, de såg ju att det var inte alls så det gick till. Djuren satt inte och väntade på att det skulle komma en retning. De gick till och med ut och letade efter saker. Katten som inte har fått jaga och länge går ut och letar efter något att jaga. Och du, när den äntligen hittar en, så är det så roligt att hålla på. Så leker man med den där musen en lång stund. Så att Lawrence såg det här väldigt tydligt. En svensk forskare, Lars Wilson, som var lektor i Sollefteå, han forskade vid sidan av sin lärargärning och han födde upp bäverungar för att studera deras beteende. Det visade sig att de här små bävrarna som växte upp på ett betonggolv aldrig hade sett ett sandkorn. När de blev tillräckligt gamla så började de då och då gräva. De överfölls av en grävlust och så stod de ett tag och så grävde av sig, så att säga. En stund senare så fick man plötsligt lust att gräva igen. Inte nog med det, när de hade grävt en längre stund så vände de sig om och så puttade de högen som inte fanns på betonggolvet i luften framför sig. Så här. Och så grävde man en stund till och så skrapade man ut åt sidorna så här, så sköt man det här. Och till och med en så sköt ända bort i vägen och klappade på det sen. I luften fanns icke ett sandkorn. Det var inte nog med att de kunde gräva. Trots att det inte fanns någon sand, det var det att de ville gräva. De behövde få gräva. Det fanns ett program för hur man grävde hålet, hur man sköt åt sidorna, hur man puttade och grejade. Men det var också en lust att göra det. Och det här var ju en viktig punkt. Därför att det här kom alltså en princip upp som säger, det är inte nog med att djuren kan det här. Det är också så att det uppkommer, de har behov av att göra vissa saker. Och det måste inte vara jämnt, utan det kan vara så att man kan mycket tydligt se flyttfåglar blir alltså oroliga på hösten om de sitter i bur. De måste flyga. Det spelar ingen roll att man sitter i bur, utan sitter man och fladdrar med vingarna. Och för den som sysslade med djur så var det här med behovet att få göra beteendet så ögonfallande, olika för olika arter. Men i alla fall, ekorren hade ett väldigt stort rörelsebehov, lejonet har nästan inget rörelsebehov alls. Men beroende på om man tittade på det så kunde man se det här. Och det här ledde nu naturligtvis sådana som Lawrence till att fråga om inte det här kunde vara en generell princip som i så fall också borde gälla oss. Och det var inte för inte som han satt i Wien, och det var inte för inte som han hade läst Freuds verk. Därför att det här var ju en tankeströmning som var mycket stark. Från sekelskikt och framåt, att det finns drifter, starka drivkrafter som styr oss. Vi sitter inte som Pavlov och Sinner sa, tänkte sig, väntar på en retning och reagerar på den. Vi vajar som rön i vinden för alla våra olika djuriska lustar och vad vi har. Freud tillmätte sexualiteten en utomordentligt stor betydelse, och det var inte så konstigt eftersom han i sin praktik framförallt hade hand om sexualfrustrerade högreståndsdöttrar från Wiens borgerliga familjer, och de hade väl det centrala problemet i livet. Hade han frågat några
personer ute på landsbygden med vanlig midsommarafton och sådär, så tror jag inte att det hade framgått som ett lika stort och centralt tema i livet som sexualiteten var för de här stackars flickorna i Wien. Men det var till exempel en, och så var då denna drift, hur den kunde ta sig utlopp och hur den kunde kanaliseras, hur den kunde styras över någon annanstans. Och det kunde man naturligtvis se hos djuren också. Hindrade man dem från att göra något, så kunde de också drabbas av stereotypier och stå och skaka på huvudet eller krafsa hela dagen någonstans eller något annat. Fenomen som vi känner väl hos människan också. Och då kom naturligtvis den här idén hos Lorenz att kan det vara så att aggression så är dels A, någonting medfött, ett medfött beteendeprogram hos oss, och dels B, har en sorts spontanitet som gör att man behöver lätta på trycket då och då och släppa ut aggressiviteten. Och det är väsentligen hans boks budskap. För den viktiga, så att säga, upptäckten, tror jag man kan säga, som han gjorde, var att aggression i djurriket är riktat mot den egna arten. Det är den egna arten man är aggressiv mot. Och det kanske man inte tänker så noga på. Lejonet är inte aggressivt mot sitt byte. Tittar ni noga på väl översatta naturfilmer där ni kan se lejon springa och jaga, och titta, försök att se hur de ser ut, så jag kan försäkra att lejonet är inte argt. Du får snarare ett intryck av att det är liksom vänligt, nyfiket. Och ett ögonblick här, kanske kan stanna lite så man får äta upp dig. Men lejonet är icke aggressivt. Det är inte ilsket, om jag får uttrycka det på det viset. Det finns ingen anledning för oss att, när det gäller rovdjuren, att förmoda att de känner vrede mot bytet. Ilska. Det är inte därför de försöker äta upp bytet. De äter upp det, de är hungriga. Men vi skulle ju i dagligt tal väl ganska, så att säga, naturligt säga att lejonet är ganska aggressivt mot den stackars antilopen som den äter upp. Men i den här meningen är det alltså inte det. Och det var en ganska väsentlig idé, eller vad ska vi säga, klargörande att komma med, att man kan faktiskt anfalla och döda andra individer av andra arter utan att det har någonting med aggression, ilska, vrede och annat att göra. Och en av de basala idéer som gjorde att Lorenz kom på det här, det var att han sa att det är påtagligt att djur som håller revir också är aggressiva, för de måste ju försvara reviret. Och vem är det man försvarar reviret mot? Jo, mot den egna arten. Och det exempel som han tog upp, och som än idag är ett väldigt belysande exempel, det var korallfiskar. Man kunde alltså se att sådana fiskar som inte har revir, som sill eller makrill, de är aldrig aggressiva. Sillar slåss aldrig. De tillbringar hela sitt liv med att simma med öppen mun och stoppa in. Det finns tillräckligt mycket för dem. De har ingenting att slåss om. När de ska fortplanta sig så spruttar allihopa ut sina grejer i vattnet och så var det färdigt. Det låter kanske inte så där jättekul, men det finns inget att slåss om där heller. Där de allra mest aggressiva fiskarna däremot är korallfiskar. För varje korallfisk har sin art, har sin specialitet. Somliga äter bara de där små musslorna, andra äter bara den typen av koraller, några tar bara de maskarna. Det betyder att var och en ska se till att alla andra av samma art håller sig så långt borta som möjligt. För annars så får man en konkurrent om maten. De som har andra arter, de spelar ingen roll. De bryr sig inte om. Och det bästa sättet att göra detta är att se ut på ett sätt som gör att jag annonserar vem jag är. Och så fick vi för första gången den mycket eleganta förklaringen till korallfiskarnas vackra färger. De är sin egen skylt. De säger att här är upptaget. Lorenz använder liknelsen, man säger att en cykelhandlare vill inte att det ska slå sig ner. En cykelhandlare omedelbart bredvid hans affär. Däremot kan det få bo en bagare där eller en skräddare. Då hänger man ut en cykel, och den eventuella unge man som kommer och vill slå sig ner med sin cykelaffär kommer att se att här hänger en cykel. Ja, här slår jag mig inte ner.
Utan jag åker någonstans där det inte hänger någon cykel och så slår jag mig ner där istället. Bagaren däremot bryr sig inte om skylten med cykeln. Utan han slår sig ner intill. Och det är det här de här färggranna fiskarna gör. De simmar omkring, visar upp sig och säger håll er borta. Mitt område. Och de är ohyggligt aggressiva. Det här var alltså den idén som sa att aggression i djurriket är riktad mot den egna arten. Och har sin förklaring evolutionärt i att det har varit till fördel. Till exempel därför att man måste konkurrera om födan som i korallfiskarnas fall. Eller när vi ser andra djur som slåss väldigt mycket. Vilka är det som slåss? Det är hannarna som slåss. Och vad är det de slåss om? Att få vara den som honorna tycker är den tjusigaste. Sen spelar det inte så stor roll vilken djurart det är. Hannarna slåss så länge att bara en blir kvar som hos sjöelefanter. Ja, damerna har inget att välja på i alla fall, men det spelar ingen roll för det är bara den största och läskigaste som blir kvar. Eller också så springer man omkring och ser vansinnigt tjusig ut med stora horn på huvudet eller något sånt där. Och då väljer de en för att man har råd att kosta på sig så stora horn. Eller också ser man den som orkar vråla högst och längst utan att bli hes. Så jag skulle inte ha så stora chanser. Ja. Men så de instanser så att säga där vi ser slagsmål och strider, det är konkurrenssituationen med den egna arten. Och sen kom den andra idén som Lawrence då förfödde, nämligen kan man se att de här djuren, ungefär som bävrarna hade behov av att gräva, att de har behov av att slåss. Han menade att detta kunde man väldigt tydligt se. Ett exempel som många akvarister känner igen är att det finns ett antal väldigt intressanta akvariefiskar som är parbildande. Han och hona bildar alltså ett par som känner varandra personligt. Och de lägger sedan sin rom, vaktar den, sköter om den och föder upp ungarna tillsammans. Och så ska de då försvara sitt ställe, sitt revir och sin kull både mot rovdjur och mot den egna arten, mot konkurrens. Och regelbundet är det så att är de ensamma i akvariet så råkar de i luven på varandra. Det är oftast hannen som kör ihjäl honan. Och då vet alla akvarister att då gör vi så att vi släpper ner en strykpojke till de här. Så har de någon att slåss med. Och då slåss de inte med varandra. De har någon att gräla på som jag bägge kan skälla på pigan så att säga, så håller de sams insemellan. Det här var för Lawrence ett väldigt tydligt exempel på att om man inte får slåss så laddas behovet av att få slåss upp. Och en av hans medarbetare, en dam, gjorde ett lite roligt försök i det här sammanhanget. Hon hade en sån här mycket aggressiv korallfisk. Och den gick i ett akvarium som hade en vägg mitt i akvariet. På andra sidan fanns också en sån här korallfisk. Han på den sidan kunde via ett litet hål i skivan komma in i en glaskula så här och titta på den andra och liksom hota honom och spärra upp fjällen och ha sig. Men när han satt i den där lilla kulan som satt på väggen så tog syret ganska fort slut. För det var ju en liten stängd kula med vatten. Så då blev han tvungen att ge sig av tillbaka igen. Och det visade sig att den här fisken oavbrutet höll på att hoppa in i den där kulan för att få slåss liksom med den andra. Och man gjorde en hel del liknande försök. För Lawrence var det här också förklaringen till att folk som till exempel är på långa expeditioner och sitter inlåsta med varandra lång tid väldigt ofta blir vansinnigt osams och börjar slåss. Jag hade två kända professorer på Riksmuseet som slutade sin insamlingsresa till Peru genom att ligga bakom varsin sten och skjuta på varandra. Men de medförda bässorna. Men ammunitionen tog slut. Och så fick de slåss istället. För Lawrence var det här alldeles tydligt. Man måste liksom få ladda ur sig. Å andra sidan så kom jag ihåg att jag faktiskt berättade för en historia som jag tyckte inte riktigt styrkte hans idé. Det var herr Fritjof Nansen och hans assistent som hette Johansen. De blev tvungna att övervintra uppe i Arktis en hel vinter. Och det var så jädra kallt så att de fick dela sovsäck. För det första blev de inte osams under hela den tiden. Utan de höll fullständigt sams. En väldigt rolig poäng i sammanhanget var att de la inte bort titlarna med varandra förrän de kom hem igen.
De kallar varandra för herr Johansson och herr Nansen i 6 månader i samma sovsäck, det tycker jag. Så det stämde inte riktigt det här. Men en sån här idé om att aggression A, alltså våldsverkande i olika former, att dels A skulle vara genetiskt grundad hos oss, vara medfödd om ni så vill, och B, vi skulle ha ett medfött behov av att få ladda ur det då och då. Det kan man ju rätt räkna ut att det stötte på ett våldsamt motstånd. Det gjordes ögonblickligen 100-tals försök som skulle bevisa att det här inte stämde. Därför att det får ju rätt så allvarliga konsekvenser. Om det är så att vi har en medfödd aggression och att vi har ett medfött behov, att det här, så borde vi ordna så att folk får ladda ur sig det här då och då. På japanska företag där de har dockor av cheferna nere i källaren som man får gå ner och slå på med käpp. Ibland har jag dystrare stunder på det moderna universitetet funderat på något liknande. Ja. Då ska vi ju liksom underlätta för folk att få ladda ut. Då är det bra med fotbollsmatcher. Vi kanske ska ge huliganerna lite dela ut tillhörigen redan vid ingången. Så. Jag vet inte. Det här, om det emellertid behaviorismen har rätt, så skulle det ju vara möjligt att bli av med aggression hela tiden. Då ska man ju bort med den. Och där var den absolut klara principen att man blir aggressiv av att vara frustrerad. Det här tyckte till exempel Skinner var så viktigt så att han rekommenderade att man skulle uppfostra barnen som non-frustration children. Det vill säga man ska aldrig säga ja, nej och aldrig förbjuda någonting någonsin. För om barnen aldrig någonsin blev frustrerade och alltid fick som de ville, så skulle de inte bli aggressiva och besvärliga. Det var faktiskt några barn som fick växa upp på det här viset och alla vet ju hur det gick. Så det var ett försök som, vad ska vi säga, snabbt avslutades. Men det ändrade ingenting i det grundläggande resonemanget. Blir man arg och sur och aggressiv för att man är frustrerad, eller är det någonting som kommer inifrån? Och det ansluter ju så ut väldigt väl till den här mycket gamla diskussionen. Vad är det onda för något? Kommer det inifrån eller kommer det utifrån? Kan vi bli av med det en gång för alla, eller kommer det att vara vår följeslagare i all framtid? Så det här var en utmaning, och det utlöste som sagt en väldig diskussion och en massa försök. Och egentligen så, för att nu ta de här 2 fiskförsöken, ska jag beskriva att vad så att säga kritikerna sa om det. De sa att vad det gällde till exempel hannen och honan som börjar slåss om du inte har någon att slåss med, så kunde ju rimligen förklaringen också vara att man så att säga bara hade en annan fisk i akvariet och man var programmerad för att driva bort främlingar, och att det regelbundet borde uppkomma en del missförstånd i sammanhanget. Plus att om man låser in fiskar på samma lekplats, så är det ungefär som man skulle låsa in oss i sängkammaren dag och natt. Och det är ju inte sagt att vi då har exakt samma idéer om vad det är vi ska syssla med hela tiden. Det skulle vi också kunna leva till en del missärligheter. Med andra ord så var det väl inte riktigt så enkelt att man bara kunde säga att det laddades upp någonting här. Och när det gäller fisken som simmade över i kulan för att titta på den andra, så sa en kritiker nog ganska vettigt och sa, ja, men man kan ju inte utesluta att han vet att den andra finns på andra sidan, som han gör hela tiden när simmar dit för att titta om den rackaren är klar och inte har gett sig av. Ja. Det är inte sagt att han går dit därför att jag är så arg, nu har jag fått arga av mig här. Utan att man helt enkelt ville kolla vad det var som fanns. Och man får nog säga att den här idén att aggression hos djur var något som laddades upp ungefär som grävbehovet hos bävrarna, den var rätt svår att leda i bevis. Jag skulle nog vilja säga att idag är det nog knappast någon som tror på en så enkel modell, som att man liksom skulle ladda upp det här ungefär som man blir törstig eller man blir sömnig eller man blir hungrig eller något sånt där. Nu måste jag få ut och slåss ett tag. Så enkelt var det knappast, men det utlöste i alla fall en mycket livaktig forskning och en väldigt stor debatt. Och det var ganska bra det, en ganska vettig grej, framförallt därför att den här människosynen, den idealistiska människosynen med oss som oskrivna blad, den blev tvungen att börja ta hänsyn till vad det var som biologerna
hade hittat hos andra djur. Och det hade man inte behövt göra tidigare, det hade man bara struntat i. Eftersom man inte visste så mycket om djur så kunde man alltid skylla på att vi är i någonting helt annat. Men med den framstegen både i fysiologi, medicin och biologi så blir det ju allt svårare att förneka att vår hjärna rimligen fungerar på samma sätt som hos andra däggdjur. Och då blir det till slut så att man måste på något vis ta upp till diskussion hur det ser, om man verkligen är rimligt att hävda att våra beteenden skulle komma från en helt annan bakgrund och källa än vad de gör hos djur. Och att den diskussionen kom igång, det var till stor del just Lawrence förtjänst. En annan sak som inte är ointressant i sammanhanget var att det fanns inom biologin, och Lawrence var en av företrädarna här, det fanns inom biologin en generell idé om att man dödar inte den egna arten. Utan att man egentligen sa som, ja men så kan det ju inte vara, det är klart att man inte dödar den egna arten. Därför att det skulle ju vara till skada för arten på något sätt. Och det var till och med så till exempel Lawrence och andra sa att det finns en särskild dödande hämning så att djur som har väldigt kraftiga vapen, starka klor, starka tänder, de slåss aldrig med de vapnen, vilket i och för sig är riktigt, utan de ägnar sig åt styrkemätningar istället. Ja, det finns alltså en sorts inbyggd moral hos de starka djuren. De svaga djuren som inte kan göra varandra så illa däremot, de har inga sådana här hämningar. Och han beskriver i en av sina populära böcker hur ett par duvor som kom ihop sig, då efter ett tag så ligger en duva död på burbotten och den andra står fortfarande och hackar på den. För där fanns det liksom ingen hämning att sluta. Det här var som sagt en allmänt spridd idé att man har någon sorts hämningar mot den egna arten. Det fanns till och med den ganska romantiska föreställningen om att hos två vargar när de slåss så skulle den ena vargen hålla fram strupen så här. Och därmed tillåta den andra, och då skulle den av ridderlighet, ungefär som man tar av sig hjälmen när eller lägger ner sitt svärd eller vad det är för något. Så att det fanns den idén. Och det här är ett ganska roligt exempel nu på att man också naturvetare och inte bara antropologer kan bara egentligen se det de vill se. Eftersom vi alla hade kommit överens om att djur av samma art inte dödar varandra så var det ingen som hade sett det. Det var inte beskrivet i alla fall. Och jag kommer ihåg det här utomordentligt väl därför att jag hade lärt mig det här och så låg jag ute och tittade på lommar i och för sig som slåss något fruktansvärt om sina revir. Och där var det så att den ena fågeln dödar den andra. Och det här var liksom något så spännande och märkvärdigt då på sin tid och sådär. Men sen så dök det upp en riktning inom biologin som så att säga verkligen funderade igenom två saker, nämligen Lawrence egna upptäckter om de medfödda beteendeprogrammen och Darwins tankar om vad är det som driver urvalet framåt. Och det är ju ganska klart om man funderar igenom det här att det är väldigt svårt att tänka sig en evolution som gör att jag skulle låta bli att döda ett annat djur om jag kunde vinna en fördel med det. Varför skulle jag inte döda konkurrenten egentligen? Ja, säger man, men gör de ju inte. De använder ju inte sina starka vapen. Nej, men det kan ju faktiskt lika väl förklaras av att om jag inte använder denna så gör inte min motståndare det. Jag kan ju skydda mig egoistiskt genom att inte genast tillgripa de starkaste vapnen, för då gör motståndaren det också. Och det kan vara en väldigt dum idé för min del, för det kan visa sig att jag i alla fall är svagare och förlorar och då dessutom har blivit skadad. Men hade vi löst hela problemet genom att stå och putta på varandra en stund så hade vi sluppit att få tänderna utslagna och så hade vi ändå vetat vem som får ge med sig. Med andra ord, eskalationen i djurslagsmål skulle förklaras av att var och en vill få slut på det här med så lite skador som möjligt. Vilket ju egentligen är lite rimligare förklaring till det hela än att det skulle komma någon sorts, evolutionen skulle leda till någon sorts hämningar här. Nu visar det sig att när det alltså fanns en teori som sa att det bör vara så att i extremfall så dödar djur den egna arten. Om man inte kan lösa konflikter på något annat sätt, då går det loss på fullt allvar och då dör de. Då visar det sig att alla fältarbetare, alla fältsologer hade sett det här.
Det fanns hur många instanser som helst av observation. Men eftersom det hade hetat att det inte finns, så trodde alla att just det de hade sett var ett undantag. Så det hade man inte tagit upp i sitt material. När det till exempel kom en teoretisk förklaring som sa så här, att en ny hane som kommer till en flock, en lejonflock till exempel, en ny hane som kommer till en lejonflock har rimligen inget som helst intresse av de ungar som finns i flocken. Han bör vara så programmerad att han ser till att det blir hans barn som föds i lejonflocken. Lejondamerna tar bara en eller högst två kavaljerer åt gången, så får de vara deras uppvaktande kavaljerer ett par år tills de blir ersatta av någon annan. Under den tiden gäller det att få barn. Hur får man flest barn? Genom att döda alla barnen i flocken förstås. Då kommer honorna i brunst igen, och nu blir det den nya hanen som blir far åt det här. Detta var en, och det intressanta är att detta var en teoretisk förutsägelse, varefter man åker ut och tittar efter, det är precis vad lejonen sysslar med. Och precis vad de gör. Den nya hanen gör sitt allra bästa att bita ihjäl alla barn som inte är hans. Honorna försvarar inte de små barnen särskilt mycket, för det är liksom en dålig investering. Men däremot de större barnen försvarar de mer. Samma teoretiska förutsägelse sa att de fall man känner till, som inte så få, av dödade björnungar som ibland hittas ute i skogen, att det rimligen var björnhannar som hade dödat dem. Nämligen björnhannar som inte hade parat sig med någon hona i området och därför omöjligen kunde vara far till någon av ungarna i området. Och de björnhannar som får störst framgång och den konstruktion som blir över i evolutionen är den ondskefulla konstruktionen som biter ihjäl alla barn man stöter på. Har man däremot parat sig i området med en björnhona, så biter man inte ihjäl några unga, för det kan ju vara de egna. Det här var en teoretisk förutsägelse, den visade sig stämma i nästan pinsam utsträckning faktiskt. Och där hade vi ju då en typisk sånt här fall av en sorts ondska, skulle man ju kunna säga. Fattar det som ondska. Men sett i ljuset av evolutionsbiologin så var det alltså något ganska vettigt och rimligt som de här djuren sysslade med. Man konstaterade alltså att i princip var och en är sig själv närmast, vilket ju vi möjligen kan tycka är en lite trivial sak. Nämligen, jag kan hjälpa min egen konstruktion till framgång om jag som steril syster hjälper min fertila syster att få alla barnen. Bidrottningen är den fertila systern, och alla de tusentals arbetarna är hennes sterila systrar. De hjälper sin syster att få massor av barn. Och eftersom de barnen är deras systers barn, så är de nära släkt med arbetarna också. Och det innebär att man på sätt och vis hjälper sina egna barn. Det är visserligen systers, men man är rätt sån där släkt i alla fall. Det vill säga, om jag inte kan få några egna barn är min bästa satsning att hjälpa min syster som får många. Däremot lite tveksam om jag ska hjälpa min bror, för min systers barn är alltid min systers barn. Men min brors barn kan i ungefär 5% av fallen, även i Sverige, vara någon annans barn. Så att mormor är alltid mormor och har ofta en närmare relation till sin dotters barn, medan farmor kan ibland drabbas av tvivelsmål. Men det här är fortfarande så att, okej, där ser vi saker som vi uppfattar som goda och bra, det vill säga det sociala samarbetet mellan de här bina. Man hjälper alltså sin syster, en logisk och bra förklaring till det hela. Men nu kläcks det två systrar. Det gör det nämligen ibland när det kommer flera drottningar. Och vad är då förutsättningen att de två ska syssla? De sticker ihjäl varandra. Man försöker döda. För även om det är en syster, så är jag ju närmare mig själv. Jag är min syster. Och är det kampen mellan vem av oss som ska få alla barnen, så ska det inte vara min syster, det ska vara jag. Alltså så är det. Och där finns inga hämningar och inga stopp, utan där är det, går det hela ut på att man ska döda alltså. Det här har, så den här sociobiologiska förklaringsmodellen har visat sig vara en väldigt kraftfull idé, så att säga, detta att man lägger så stor tonvikt vid släktskap. Och det har visat sig att de allra flesta flockar som vi känner till, de är
flockar av mycket nära besläktade individer. En hästflock, en vild hästflock, består av ett antal ston som är mamma, systrar, döttrar, kusiner, nära släktingar. Hingstarna kommer och går. De kan ju inte gärna komma från den egna flocken, då skulle vi få inavel, utan de kommer utifrån. Men däggdjursflocken är en honflock. Och samarbetet i den, där man till och med kan dela på maten, eller som hos vildsvin, till och med de äldsta döttrarna kan producera mjölk åt sin mammas yngre barn, sina yngre syskon. Alltså. Det samarbetet är inte baserat på någon, så att säga, social, moralisk bakgrund, utan det är baserat på släktskap, helt enkelt. Det är den standardmodellen som vi har, det har visat sig gälla i princip hos de flesta flocklevande djur. Det är honflockar, och anledningen till samarbetet och det sociala livet är att man är släkt med varandra, mer eller mindre. Ja. Så på det här viset så har vi alltså fått en evolutionär förklaring till saker som vi skulle uppfatta som onda, som till exempel att vi är främlingsfientliga, misstänksamma mot de som är annorlunda hos oss, att vi, våra egna barn, står oss närmare, släkten är värst och så vidare. Och det tänkte jag säga lite mera om. Men det ändrar ju inte så mycket i den här frågan om aggressionen för vår del. Man kan säga att den bör alltså inte riktas mot de egna släktingarna så länge inte den egna släktingen är direkt konkurrent till den. Men hur står det med de här idéerna om, som Lorenz hade, med att vi skulle ha ett behov av att vara aggressiva? Ja, om det säger de evolutionära förklaringarna ingenting. Jag skulle tro att man kan säga idag att de flesta nog skulle anse att till exempel fotbollshuliganer och andra anledningar till att de är aggressiva är nog att söka i bakgrund, och att frustrationsmodellen nog kan stämma ganska bra med att man är en oönskad medlem av samhället, föraktad på många håll, och då kan man åtminstone hämnas genom att bära sig illa åt. Och det låter väl som en relativt rimlig idé. Men det förklarar i mitt tycke fortfarande inte en sak. Och det är varför folk tycker det är kul att slåss. För det gör de. Bara det inte gör för ont. När jag har hela källarlokaler fulla i stan här nu, folk som tränar karate. Eller ju någonting annat, vi får hoppas att de aldrig kommer att använda det. Men varför gör de det? Varför är det skoj? Varför är ett någorlunda hedligt midsommarslagsmål utan allt för mycket knivar och sånt där rätt så skoj, så länge inte man bryter för mycket näsor åt ända? Och varför reser sig västernhjältarna upp efteråt och borstar av sig dammet och säger någonting om att nu är han ändå en hejare fast man alldeles nyss slogs? Varför slåss små pojkar så mycket? Uppenbarligen tycker de att det är roligt, och i alla kulturer i alla tider så slåss små pojkar dubbelt så mycket som små flickor. Varför är det så roligt att tävla? Varför är det roligt att slå sig ihop till ett litet gäng och sen kämpa med motståndargänget? Jag är inte ute efter liksom de andra, utan man kan faktiskt ställa den evolutionära frågan. Varför är det roligt? Varför gör folk det frivilligt? Vad har det varit för fördel med detta? Vad har man vunnit med det, så att säga? Och det kan vi ju faktiskt undra lite grann över vad det kan. Och jag kan inte se att vi har någon riktigt bra förklaring till det här. Och jag kan dessutom konstatera att det inte är ett riktigt populärt samtalsämne bland de som är mera intresserade av frustrationsmodellerna. Att det skulle vara kul att slåss. Liksom, och att vi har så mycket tävlingsformer som faktiskt egentligen är ett ritualiserat strid av något slag. Om man nu pratar om det här, den typen av aggression, så är den väl en sak för sig. Men kan biologin säga något om den riktigt onda aggressionen? Kan biologin säga något om sadism? Kan biologin säga något om varför det, Gud är klagat, att finns folk som tycker det är roligt att tortera andra människor? Som har sitt nöje av detta?
som njuter av att se andra plågas. Kan biologin säga något om det? Jag vet inte om den kan det. Jag har en känsla av att den möjligen inte kan det faktiskt. Utan att det här är psykiska störningar som kommer fram i de masskulturer som har vuxit fram på jorden de sista 10 000 åren. Att de är någon sorts civilisationssjukdomar egentligen. Det stämmer inte riktigt bra. Därför att flera av de nordamerikanska indianstammarna hade som bekant som sitt stora folknöje att fånga någon av den motsatta stammen och sedan långsamt plåga ihjäl den. Så att det kan inte bara vara en följd av detta. Men hur kan man se på det här? Det finns ju djur som är nästan sadistiska. Har ni sett katten som håller på länge och leker med en mus? Då kunde ni säga att katten definitivt plågar musen. Och att katten definitivt gör detta av någon positiv anledning. Det är inte särskilt trevligt att se på det. Men samtidigt så, hur ska jag förklara det? Är katten sadist, så att säga? Eller vad är det, hur är detta besläktat med när vi gör saker och ting? Hur ska vi komma åt de här sakerna? Ja, en sak som jag tycker är viktig, som för över till nästa avsnitt av det hela, det är att katten inte vet vad den gör. Katten vet inte att det gör ont i musen, det garanterar jag. Katten har ingen empati med musen. Musen är en kul grej som sprattlar och rör på sig. Som, om man inte har fått fånga på länge så är det kul att få hålla på med den där ett tag. Katten har inte den blekaste idé om att det finns något lidande hos musen. Om katten hade den, så att säga, mentala förmågan att kunna förstå det, då skulle den förstå en förskräcklig massa andra saker också. Det gör den inte. Och vi kan ju se en parallell till detta hos små barn. Små barn kan också vara väldigt grymma mot djur. En av Lorens medarbetare arbetade bland bushmännen i Kalahariöknen. Och han blev ganska illa berörd av att små bushmanbarn hade som en kul hobby att fånga in små djur och långsamt plåga ihjäl dem på olika raffinerade sätt. Och det var roligt när djuren skrek och vred sig. Och det här har då att göra med just medvetandet. När kommer det in? Och jag tror att det först är hos vår art som vi har ett fullt utvecklat medvetande om hur andra kan känna sig. Vi är den första art som förstår att en annan människa kan lida på samma sätt som jag kan lida. Det är inte samma sak som att min hund, om jag gnäller och har ont, att hunden kommer fram och slickar mig och tröstar mig. Medlidande av den typen, att man försöker trösta och hjälpa, det är en sak för sig, men att begripa att det som jag inte vill att folk ska göra mig, det ska inte jag göra dem. Det kräver ett utvecklat medvetande. Och det är ju något som bekant, som herr Piaget konstaterade, det är något som kommer hos barnet i 5-6 års åldern. Då kan barnet begripa att det kan göra ont, så att säga, i flugan som man rycker vingarna av eller vad det är. Då kommer förmågan att försätta sig in i den andres situation. Och den som gör det, den måste också bli etisk. Kan jag förstå vad jag ställer till med? Kan jag förstå det lidande jag förorsakar? Är jag också skyldig att förstå det och därmed inte göra det? Gör jag det i alla fall? Det är ett onda som jag inte vill. Det gör jag, men det går och så vidare. Gör jag det i alla fall, så har jag förbrutit någonting. Jag har gått mot någonting. Man kan rikta förebråelser mot mig. Jag kan inte rikta förebråelser mot katten som leker med musen. Jag kan inte rikta förebråelser mot treåringen som rycker vingarna av en fluga. Men jag kan ta sexåringen och säga, du är så gammal att du måste förstå vad det är som du gör. Och därmed så får du inte göra det heller. Och så är för min del, där är där som etikens biologi kommer in, eller etikens evolutionära bakgrund. Vi kan förstå vad vi gör. Och eftersom vi kan det, så måste vi ta konsekvenserna av detta. Var kommer det här medvetandet ifrån? Jo, det finns intressanta spekulationer av det, och de kan lämpa sig
nu på slutet här. Vad är det som är speciellt för oss? Ja, det är faktiskt inte att vi kan använda verktyg. Det kan andra djur också. Det är absolut inte den upprätta gången, för strutsar går också på bakbenen. Det är någonting märkvärdigare. Vi är, lite hårdraget, den enda art som lever i flockar som inte är släktskapsbaserade i första hand. Våra flockar är inte bara baserade, våra stammar är inte bara baserade på att vi är släkt, även om det är en väldigt viktig faktor. De är också baserade på vänskapskontrakt. Vi samarbetar för med en sorts byteshandel sinsemellan. Jag gör dig många små tjänster, du gör mig en stor tjänst tillbaka. Jag gör dig en stor tjänst och förväntar mig därmed ett antal små tjänster tillbaka. Jag har så att säga konton hos var och en av er där jag sätter in lite då och då i förhoppning att kunna hämta ut detta när jag behöver det. Sen kan jag vara dum mot er också, och då går du på minussidan i kontot, man gör ett överdrag där. Och så kommer det en ilsken lapp om det där. Och så får jag då sätta in lite mera för att komma upp på par igen här. Men det här är ju egentligen vad vi gör hela dagarna med varandra. Jag kan också göra det på så vis att jag hjälper en helt okänd person. Huvudsaken är att andra människor ser att jag gör det och uppfattar mig som en hedersknyffel. Ja. För det kan också vara till nytta så småningom. Det där är en generös och trevlig person som alltid har en hand, medan den där knölen, han hjälper aldrig någon och så vidare. Ja. Så med andra ord bygger vi upp en sorts socialt samarbete, och vi är den enda arten som gör det. Och för att detta ska fungera så måste vi veta vad de andra vet och vad de inte vet. Jag måste kunna försätta mig i varje person i den här stammen, i huvudet på den, veta vad den människan vet om mig och veta vad de inte vet. Och det här är en ganska avancerad sak. Det kan inte femåringen. Sexåringen börjar kunna det. Men vi kan om var och en veta. Och som ni vet så har man ganska klart för sig att urmänniskornas stammar var ungefär högst 50 personer. Förmodligen kring 30-talet sådär. Och 30 personer är ungefär vad vi kan hantera på det här viset. Med de här kontorna och insättningarna, om man vet, och de, och den är sams med den, och den är sams, och de är ovänner, och de håller på. Och säger jag en liten fisighet och påstår att han har sagt det till henne, så kommer hon att bli sur på henne, och då kommer den. Och det här vi än idag sysslar med väsentligen under dagarna förfall med kafferummet, ja. För att det ska fungera, för att man ska vara en skicklig intrigant, så måste man veta mycket om sina medmänniskor. Och det vet vi. Vi vet vad de vet och vad de inte vet. Och vi håller på och bygger på den här bilden hela tiden. Och det här är, tror jag, en väldigt intressant sak. För det innebär en helt ny typ av samarbete. Och vad innebär det mera? Jo, det innebär naturligtvis att ett sånt system är fruktansvärt känsligt för bedrägeri. Att någon lurar någon, man tar emot en massa tjänster och sen bara när vi väl kommer i det läget att det ska betalas igen, så icke. Ja. Och den som utan vidare kunde luras och bedragas var ingen bra socialpartner och blev säkert inte förfäder till mig eller er. Det dåliga samvetet gör sitt inträde. Den som har dåligt samvete är under loppet av sitt liv en bättre socialpartner än den som inte har dåligt samvete. Den samvetslösa är ingen populär partner, vare sig som man eller kvinna. Och får rimligen färre barn än de andra. Ja. Den som har ett stort vänskapsnät på stenåldern kan få hjälp, utnyttja andra erfarenheter, få hjälp med barnpassning och alltihopa, den får rimligen fler barn. För att det här ska fungera kan jag inte bara sitta och vänta på att de andra upptäcker att jag skojar, lurar dem. Utan ett mycket effektivare sätt är att jag har det som Kant sa, morallagen inom mig, som förvånade honom så mycket. Den som har det programmet är en bättre konstruktion på stenåldern. Och det är ju det som jag är ute efter här. Varför betraktar vi just förräderi som ett av de värsta brotten? Varför utlöser det så oerhört starka känslor hos oss? Därför att det är det farligaste man kan göra i det här systemet. För att det ska fungera så måste vi alltså få ha det dåliga samvetet. Vi får inte förråda varandra, vi får inte ljuga och så vidare. Och då fungerar vi väldigt bra tillsammans. Och sen så ska vi
naturligtvis, som det heter, ställa upp för varandra i flocken. Och där kan det mycket väl löna sig att till och med gå i döden för flocken. Varför inte? Av samma anledning som bina. I flocken finns det ett mycket stort antal personer som jag är släkt med. Så var det alltid hos stenåldersmänniskan. Även om äldste sonen dör i tappert försvar av flocken, så kan det leda till att tre av hans bröder överlever. Och så vidare. Så att det fanns en anledning till att vara altruistisk. Att faktiskt satsa, allra helst om man var relativt gammal och hade förhållandevis mycket barn. Det är en ganska bra idé att en far i 50-årsåldern i så fall, som kanske har hunnit få en hel del barn, att han är den som ska uppträda med spjutet i hand när man hotar. Och tyvärr så har nog med hela den här diskussionen om aggressionen en sak som låter otrevlig men som rimligen måste ha varit det, nämligen att det normaltillståndet mellan urmänniskorna stammar var nog att de låg i krig med varandra. Så är det på Nya Guinea. Så var det hos de nordamerikanska indianerna. Man hade inte kunnat bli av med indianerna så fort om det inte hade varit så att de allihopa låg i krig med varandra. Det enda man behövde göra var att uppmana dem att sälja vapen till dem. Så tog de livet av de andra istället. Förvisso överdrivet, men det ligger tyvärr en allt för stor sanning bakom detta. Och det här är ju roligt om man tänker på en sån filosof då, som i början Erich Fromm, som trodde att fanns det ingen egendom skulle inte finnas slagsmål. När man då får reda på att, som sagt, de enda primitiva folk som vi känner är alltså påtagligt stridsbenägna och slåss med varandra. Och då kan man ju tänka sig att de som tyckte det var roligt att slåss, de tränade mycket, de blev bättre på att slåss. Det kanske blev de som blev kvar. En något deprimerande tanke tycker jag ibland. Men man kan själv fråga sig, det måste alltid ha varit konkurrens om jaktmarkerna. Det måste alltid varit bråk om jaktmarkerna. Det måste alltid varit så att den ena stammen försökte expandera på den andras bekostnad. Det här får ett par riktigt tråkiga konsekvenser, förefaller det mig. Därför att man skulle i så fall kunna säga att den här, vad ska vi säga, lustfyllda aggressionen, den som tar sig utlopp i allt vårt tävlande och allt vårt slagsmål på skoj, att den i så fall är något som kommer från stenåldern och rimligen kommer att finnas kvar i kommande generationer. Vi kommer inte att bli fredliga och snälla, utan vi kommer fortfarande att tycka det är, så att säga, roligt att slåss. Men det är en sak för sig att man då kan säga att det kan vi hantera, det kan vi ritualisera, det kan vi på olika sätt ta hand om i samhället, kanalisera om ni så önskar. Men andra arv som är tänkbara att de har kommit, det blir i så fall främlingsfientligheten. Alla sociala djur är främlingsfientliga. Varför släppa in en konkurrent? Endast som ny partner för fortplantning. Men annars, varför ska jag släppa in en konkurrent? Samma sak hörde jag nyligen, att flera stammar på Nya Guinea just hade den enkla taktiken att döda alla främlingar. Är det en person som du aldrig har sett förut, kan han inte föra med sig något gott, men han kan vara förebudet till något riktigt tråkigt. Men dör han så han aldrig kommer tillbaka och kan berätta om den här dagen, så är det bättre för oss. Skjut först och fråga sen. Och det här är ju ingen trevlig tanke, tycker jag. Att fundera på om det kan vara så att vår misstänksamhet mot folk som ser annorlunda ut, pratar annorlunda, pratar skånska eller pratar stockholmska eller äter konstiga saker eller vad det är, att den kan vara ett arv som vi drar med oss. För idag är det ju definitivt något ont att vara misstänksam mot främlingen. Det är definitivt något ont att vara likgiltig för den främmandes lidande. Det var det inte för stenåldersmänniskan. Det fantastiska med berättelsen om den barmhärtige samariten var ju dels att samariterna var en föraktad folkgrupp, men att han tar hand om en främling. Och man behöver ju inte berätta den historien om alla människor var så konstruerade att de i några fall tar hand om en skadad främling. Vad som framgår av denna liknelse är ju att det normala var att gå förbi. Vi tar inte hand om främlingar. Men samtidigt så får vi via det här medvetandet som vi har också, så att säga, den moraliska plikten att begripa att främlingen också är en människa.
och därmed ta hand om honom eller henne. Men det är märkligt att se att det enda jag behöver göra är att hävda att personen i fråga inte är en människa. Då kan ni få göra vad ni vill. Detta är för mig en ganska skrämmande sak. Det räcker med att säga att judar inte är människor och sen är det bara att sätta igång Vasaunnen. Och vi har ju en lite schizofren inställning till detta, tycker jag nog på sätt och vis. Vi förbjuder djurplågeri därför att vi kan försätta oss in i djurets situation och tänka oss att djuret lider. Men vi får skjuta älgen. Och på något vis så är det ju något lite lustigt i sammanhanget, eller hur? Att vi får skjuta en gorilla, men vi får inte skjuta en människa. Annat än när den människan tillhör ett annat folk som vi har definierat som icke-människor. Då kan vi göra det. Lorentz medfödda hämning mot dödande skulle ha varit väldigt trevlig om den hade funnits, men jag tror inte att den finns. Hämningen mot att skada eller döda rör den som man känner. Och gudskelov så är vi väldigt raska med att skapa vänskapsband. Och idén att vi skulle kunna kanalisera aggression genom att folk skulle få slåss ovanligt mycket med varandra eller vi skulle ha mera fotbollsmatcher och sånt där, den tror jag att de flesta har övergivit. Men samtidigt så skulle åtminstone jag vilja säga att det är idag omöjligt att starta ett krig i Europa. Därför att folk har varit i de andra länderna, känner folk där och vet att även fransmän och tyskar och italienare är vanliga människor. Så var det inte fram till andra världskriget, allra minst före första världskriget. Där gick det att snabbt få fram historier om det andra folket, hurdana de var, vad de gjorde, berättade spädbarn och sånt här. Greuelpropaganda som tyskarna brukar säga. Det går inte idag. Ni får ingen att tro på det. Men vi lär oss av sådana ställen som Bosnien eller Rwanda beroende hur fort det kan gå igen. Att utmåla de andra som icke-människor. Det här var inget problem på stenåldern. Stenåldersmänniskan träffade aldrig någonsin en vilt främmande människa som de hade anledning att göra något. För dem var det en vettig reaktion. Det skyddade deras stam och det fick dem att överleva. Det som var ont i det avseendet, det som vi ser som ont, det var inte ont då. Och jag tror att som en generell sak, att man kan säga att det onda som vi gör mot djur och människor, det var inte ont när det utvecklades evolutionärt. Att det har blivit det idag beror på att vi är 1000 gånger så många på vår jord som vi någonsin har varit förut. Vi måste samarbeta, vi måste hålla ihop, vi måste betrakta alla andra människor som bröder. Inte för inte som det, man använder just det uttrycket. Så det är vad som måste ske, och vi ser hur lätt det är att skada det här systemet. Det onda vi gör, det var inte ont när det kom till. Det har blivit ont i det moderna samhället. Och så kan jag väl ändå också konstatera att vår moral och vår etik står faktiskt grundad på vänskapens och människokärlekens grund. Det tycker jag är en mycket trevlig tanke, och det tycker jag vi ska fortsätta med. Tack för mig.